kliva på heller. Positionsutskottet är det själva Mellby som åker. Som jag har sett bakom innan så blir jag väldigt förvånad om det är någon som kan åka mål. Andra efter vi har nummer 5 och Gunnar Olsson. Ledaren spelar bort i lång tid men han var lite annan kvar. Nummer 6 Fransen Dugull. Det är 700 meter kvar. Någon tittar på någonting. Det är Mellby som åker som har röra på sig bakom sig. Men Gula Kigolden och Nils Backley. 1000 meter passeringstrakten. Mellby som åker kommer via tredje så kommer upp till 1000 meter. Björn. Vi gör det på en 13,4. Vad säger de på? Det kommer vara jättespännande va? Inte stanna sista biten. Han brukar kunna stanna till när Henke slutar låta om sig bakom där. Och så. Då får han leva loppman då. Han brukar springa på de andra skrik också. Så att han tycker han ser smällfin ut så är det klart. Det är klart eller? 4 parker leder. Mellby Sandbok här uppe som första i andra spår. Frans Jättegull. Försvann Hickan nu? Frans Jättegull, han har en bra avslutning att tillgå. Men där framme 4 parker så leder den upploppet är kvar. Henrik Svensson manar på 4 parker. Nu är du trött igen. Du vill lägga och sova hela dagen. Ja. Oj. Ser skittrött ut. Om jag säger grym så kan jag säga något annat också. Ja, jag får hålla med i alla fall. Kan du försöka beskriva hur det känns på att täcka på upploppet? Ja, jag har gjort det många gånger med mig. Det är helt fantastiskt känsla. Och när jag dessutom överraskade kunna öppna en bra från start, det var helt otroligt. Det är ingen känsla du Oj, nej, så inte trött. direkt. Hur känner du då när jag uppfattar att Björn Persson vill i sista loppet här för året 5? Kan du läsa över tömmarna då? Ja, han har ju provat förut. Oj, kom Hickan tillbaka nu? Och det måste hålla i ett tag i alla fall, även om man tar hem. Borde du vara skithungrig då? Det tycker jag. Ja. Mamma står i duschen så du får vänta lite. Man kan se på travbanan, tycker jag i alla fall. 4 kvar till om man tar respekt. Jag ställer ut och ställer med kan boka. Två på det säger det 11,2. Det får vi ge oss med det här. 2, 8, 7.